Hej och välkomna till Åldersnytt. Och idag ska vi besöka ställen under bronsåldern och få veta lite mer om det här. Vem var den första bonden? Och vem var äldre? Och vad hade man egentligen på sig? Då ska vi väl börja. Hej, jag heter Viktor och jag är reporter idag. Jag ska visa er lite om en stensnubbe. Ja. Hej, är du hemma? Ja. Ja. Var bor du? Eller vad jagar du? Jag jagar rena hjortar och rävar. Var bor du? Jag bor lite omkring. Jag flyttar efter djuren. Vad är ditt hus gjort av? Pinnar och skinn. Kan du visa oss lite vapen? Ja. Okej. Detta är ett spjut. Kan du visa oss hur det kan hända? Okej. Okay. Oj. Okej. Okay. Jag hämtar den nu. Ja, det var allt vi hade idag. Hej och välkomna till Åldersnytt. Nu står jag här med en man från Stenföljan. Hej, vad heter du? Hugga. Mitt namn är Hugga. Vad är du som är från Eld? Ja. Hur kändes det? Det kändes bra. Var det svårt eller lätt? Nej, eller? Nej, det var lätt. Hur gjorde du? Jag satt en hel dag och slog på musen. Vad är skillnaden för dig nu som du inte hade innan? Innan frös vi. Nu kan vi värma oss och laga mat. Okej, tack. Jag fick störa på stan. Jag heter Viktor, jag står här med en kille från Stenålder. Han ska visa oss lite vapen. Vad gör du i dina vapen av? Gjort av skogens redskap som pinnar, skinn, päls och stenar och flinta. Vad gör du i dina kläder av? Det är gjort av skinn och päls. Vad heter du? Sten. Oj, vad konstigt namn. Heter alla så eller? Ja. Oj, vad konstigt. Kan du visa oss hur du använder vapen? Okej, detta är en yxa som man slår med. Och till detta är ett spjut som man har. Oj, sorry. Nu är en stenåldersby. Jag ska intervjua några från tiden då man började bofasta sig och stanna på samma plats och började så smått odla. Man kallar denna till för bondestenåldern. Hej, vad heter du? Jag heter Lukas. Tidigare flyttade ni runt och bodde enkelt. Vad gör ni nu? Vi stannar vid vattendrag och bygger enkla kojor vi bor i. Varför vi vattendrag? Då har vi nära till att vi ska hämta vatten till mat, tvätta oss. Hur gör ni husen? Shit. Med material vi hittade där från skogen, pinnar, gräs, lera och skinn från djuren. Blir det inte kallt? Jo, ibland, men vi har ju ett tropiskt klimat och har det ganska varmt och som har sen har vi ju eldstenar alltså. Okej, jag får tacka för mig. Hej då! Ja, det blev jättebra! Nej, det du äger! Wow! Vad gjorde han? Han trillade. Vi har fått papper. Jag ska intervjua den här bondesklubben. Hej, vad heter du? Jag heter Sten! Och jag håller på med djuren! Vad har du för djur? Nej! Varför inte du ut och jagar med de andra? Det är vissa som fortfarande är ute och jagar. Men vi har kommit på att man kan ta vara på djuren och odla. Vad har du för djur? Kor, getter och grisar! Vad ser du? Nej! Jo, vad odlar du? Korn och vete! Bra! Vad gör ni sen med dig? Vi bakar bröd och kokar gröt! Vad använder ni då? Enkla kokkärl som vi har ätit lera och nu kan vi variera maten mer.
på. Tack för att du fick störa. Hej då! Hej, välkomna. Jag ska intervjua Britta. Hon ska berätta mycket om hur hon levde och hur hon överlevde. Hej, jag heter Britta och jag levde på bronsåldern. Jag ska berätta mycket om hur jag levde och hur jag överlevde. Jag överlevde många strider. Och många av mina nära och kära dog i striden. Det var en sorglig natt, men nu över till det. Som ni alla sett så var det många som dog och det var inte många som överlevde. Jag vet inte om man hittar egen mat för att överleva. Till exempel gris, lamm, får eller barr. Vad hade du klätt dig i? Skinn, ull och olika bronsformer. Hej och välkommen till Åldersnytt. Idag ska vi prata om bronsåldern. Det är en man som kommit på brons. Han ska vi intervjua. Hej Lars-Ben, hur gjorde du bronset? Jag provar att blanda kroppar med andra metaller och andra sorter. Jag använde yxa, sten, yxa av sten och flinta. Jag hällde det varma bronset i en form av brännlera eller sten. Sen när det har svalnat, stelnat och stelnat öppnas formen. Bronset slipade jag så att det blev vasst. Så gör man brons. Man fick även ta brons när man byttade det. Så då är det lite stenverk att du vill berätta för oss om hur det blir. Nu vet vi hur man gör brons. Tack och hej, vi ses snart igen. Idag ska vi prata om bronsåldern. På bronsåldern bodde man i trähus och man hade tak av vass. Väggarna var flätade av grenar och täckta med lera. Man var bofast för man odlade och hade djur. Man odlade vete, korn, hus och havre. Vi har tagit hit två experter som vet allt om bronsåldern. Så här säger de. Nu hade människorna börjat använda oxe och plog istället för hackor. Plogen var tillverkad av ett kokkärlträgrej. Under bronsåldern började människorna att vara på fårens ull av ullens spann. Spannade garn av garnet, vävde det tyger till kläder och filtar. Nu ska vi prata lite om gravar och fynd. I gravar kan forskarna se att vad alldeles med bakom dem? Det rika begravdes i stora rösen och fick sina verktyg och vapen med sig i graven. De flesta var fattiga och av deras gravar finns det inte många spår kvar. Visst är de grymma. Hej, nu ska vi ta en gissningar. Hällgissningar kunde föreställa krigare med spjut, män, kärleksfar, uppsar och mycket annat. Under bronsåldern fanns det många konstnärer som ristade in bilder i bergen. Vi har hittat många sådana hällgissningar i Sverige. Det ligger ofta nära vatten. Vi kan föreställa jägare mot sina hotar eller människor som far iväg i sina båtar. Vissa hällgissningar är svårare att förstå. Här är några hällristningar. Oliver, Alvin, Oskar, William, Victor!